Okej, hörni, nu är det dagen, eller helgen, vi har väntat på. Helgen då ynglingarna, våra ridhästar, kommer till gården. Malins Jor och min Offett. Men de kommer på varsin dag för att vi har inget tåhästars släp som vi kan dra. Så idag kommer Jor och imorgon kommer Offett. Malin är på väg hit just nu och det är inte så länge kvar, typ en halvtimme. Och då ska vi släppa ut Jor i hagen med de andra två. Ja, så ska hon sova här och sen imorgon så åker vi tillsammans till Hemfosa och hämtar Offe. Och sen nästa vecka så kommer det bli mycket happening. Malin ska stanna några dagar här, för hon jobbar hemifrån precis som jag, så hon kan jobba varifrån hon vill. Så hon kommer stanna här några dagar och på tisdag så kommer hästtandläkaren. Så det ska bli väldigt intressant. Och sen tror jag också att våran gödselcontainer kommer komma på tisdag eller torsdag. Jag hoppas ändå på tisdag för att det börjar bli lite kris. Men ja, så det här är liksom helgen vi har väntat på. Jag är så, så glad och taggad att äntligen ha alla hästar hemma. Det kommer bli en så bra vecka. Jag är verkligen, verkligen taggad på också att få hit hästtandläkaren. Jag har hört jättemycket bra om honom. Och vi har haft lite problem med Kurt. Han äter inte höet så gärna. Han äter lite grann, men inte så gärna. Vi misstänker att det är någonting med hans tänder. Han är ju 32 år gammal liksom. Så det brukar bli lite problem med tänderna när de är lite äldre. Och jag tror inte att de har kollat tänderna på honom på stället han har varit på. De har inte heller vaccinerat honom, så det måste vi också göra. Så vi hoppas att vi kan hitta något liksom lätt fixat fel på tänderna. Så att han kan äta hö bra. För han äter liksom kraftfoder och han äter gräset i hagen och sådär. Men det kan också vara att det här höet som vi har nu, det är väldigt torrt och grovt. Så det kanske är lite extra svårt att äta. Så vi kanske också ska byta till ett lite blötare hösilage. Men det ska bli väldigt skönt att kolla hans tänder. Och vi ska ju kolla tänderna på alla hästarna. Det är ju bra att göra det en gång om året. Jag kommer filma när vi släpper ut Jor. Så får vi se vad de andra killarna tycker om det. Fjalar har ju träffat Jor förut. De har ju gått i samma flock på Hemfosa för flera år sedan. Men Kurt, han har inte träffat någon. Han har inte träffat Jor och han har inte träffat Offe. Och nu har han ju träffat Fjalar, obviously. Men jag tror att det kommer gå jättebra. Så idag blir Jor och imorgon blir Offe. Alltså det känns väldigt skönt med när Offe kommer. För att alltså, han styr upp så bra. Han har ju varit ledaren i flocken på Hemfosa. Och han har varit en så bra ledare. Det var till och med så att en tränare som bodde på Hemfosa förut, han sa att det här är den bästa ledarhästen jag någonsin varit med om. Så det var ju verkligen bra betyg till Offe. Han är en otrolig ledare verkligen. Så jag litar verkligen på honom att det kommer bli bra stämning i flocken. Men ja, i alla fall. Nu väntar vi bara på Malin och Jor. Nu är de här! Yay! Välkommen hem! Fy fan vad kallt det var. Olga, ta det lugnt. Asså. Nej men, Jori, var du hungrig? Yes. Det finns massa gräs här. Oh, vart har jag kommit? Fina Jori, äntligen hemma. Wow. Bra gräs, det såg jag direkt. Ja. Vill du ställa in honom i en box och gå in och klä på dig och sen kan vi göra det ordentligt? Ja, vi gör så. Vi gör så, kom ni. Ja, jag måste kolla in omgivningen. Nej, Olga. Där är de! Dina polare! Om vi går in i stallet så kan du chilla lite först. Fan vad kallt det är där. Jo, kom igen nu. Hissen, alltså jag har gett dem mat faktiskt. Men de vill ha mer. Jag tror att vi ger dem så himla god mat. För vi ger dem blöt mat. Lukas köpte det, jag vet inte varför. Så jag tror att de har blivit obsessed. Men Olga, kolla! Du ska få gå in i din nya box! Vad tycker du om den? Ja, tittar du ut genom fönstret! Ja, det var inte så mycket kompisar inne.
Du har ett fönster i alla fall. Vi släpper ut dig snart, vi ska bara gå och klä på oss. Okej? Vi kommer snart. Ska han få lite hö? Så han har något att göra. Ja, han har ätit ganska mycket. Är det godkänt? Titta vad mycket han fick. Oj, vänta. Ja, det var inte mycket, men det är bra. Hur känns det, Juri? Känns det bra i nya boxen? Vill du komma ut till de andra killarna? Ja. Ska vi ha maten i... Vi kan ju ha den i den här. Ja. Det är jättebra, vi kör. Men ska vi slänga ut honom först? Vi kan organisera sen. Gud, vi gör 73 saker. Du kan bara slänga in allting och så släpper vi ut honom. Är du redo att träffa grabbarna? Oj, vad fancy. Han passade bra i den. Har du sår? Jag ska titta på ditt sår. Han verkar inte ha fått det. Kanske bara lite skrap. Ja, det får vara så. Han har blivit syrehästar av dem. I värsta fall. Eller ridskoleponny. Oj, taggad. Vänta på mig. Grabbar, är ni redo att få en ny polare? Ja. Oj, kolla, de springer. Okej. Okay. Jag visste att det var de som skulle göra något. Så vi kanske skulle ha haft off här först. Ja, eller hur? Nej, det kommer gå bra. Det är mina hästar. Om de hjälper andra så är det... Jag visste att Kurt skulle vara okej. Nej, kom igen! Woho! Gulliga den här. Du vet att när Fjalar och Kurt släpptes ut, då var det så här en gång, inte första gången, men en gång när jag släppte ut så var det sen inget mer. Ja. Alltså Jor vill ju chilla och typ äta och kolla in omgivningarna. Fjalar! Ajabaja! I don't even know what that means. Ja, det är verkligen kul så här att det är den äldsta av de två som är mest på hugget. Kolla Kurt. Han bara, alltså, vad händer? Kan vi inte bara... Can't we all just get along? Kurt bara, det som var så jävla lugnt. Ja, exakt. Kolla, han är liksom grå jäkligt runt ögonen, men leka hins, det ska vi. De är båda mina. Ja, de går där tillsammans. Kolla, Kurt har vi gått till oss. Jag orkar inte hålla på med dem där, deras drama. Jag är drama free. Hej gubbe. Han bara, Malin, vad säger som ett litet äpple? Och Kurt bara undrar vad som händer. Titta. Nej men älsklingarna. Oj. Hörni. Men om jag inte var så... Kurt. Han går. Det är bra. Oj, kolla Jor. Han bara, nej. Det här är min häst. Ja.
Juppi. Nu har vi kommit för att hämta dig. Vi ska hämta hem dig. Hem till gården. Är du redo? Det luktar jord här. Och fyra är redo? Nej, okej. Frågan är om vi ska... Duktig killen. Hej då, hemfosa. Sen så har jag glömt något. Mm, det är det. Men vi har ju hästen med och det är saker. Och du tog passen igår så att... Passen är inne i ditt hus. Ja. Det ser så mysigt ut när en traktor arbetar ute på fältet. Det ser trevligt ut. Ja, vi körde in på världens minsta väg. När vi kollade på den här andra gården, den första gården, Bredsbacka, du kommer ihåg? Den som du bara, det är spacken här. Ja. Då tror jag att vi åkte här och det var då Lukas bara, okej, jag kan tänka mig att bo på landet för det var så vackert här. Mm. Han bara, det var ju det som gjorde honom riktigt taggad. För det är riktigt vackert här. Ja, det är verkligen. Men du förstår att Lukas blev taggad när vi var här och det var liksom full hög sommar typ. Så vackert, verkligen. Oh my god. Men det är så vackert med de här träden också. Så otroligt. Man kan alltid knacka på och ge ett bud. Hallå, hallå. Det är jättefint här. Det är drömmigt. Det är drömmigt. Det ser så trevligt ut, visst? Mm. Mysans. Mysans ser det ut. Ah, jag tänker att han kommer ner, eller? Så det jävla filmande på resten. Jag dör på honom. Min älskling! Hej! Älsklingen, hur känns det att vara hemma? Förstår du eller? Välkommen hem! Ja, vi ska ta ut dig. Älskling, du är världens finaste. Ja. Släpp ut mig för fan. Och den är ju så bra att man kan gå ut fram, va? Tack. Oj, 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 oj. Oj. Han, det är... Okej. Varsågod liksom. Han var hängrig. Nu är du hemma. Hallå! Hallå, hallå! Var är din lilla snus också? Hej, min snus! Åh, min älskling! Åh, lalala! Bodi, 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 bodi! Åh, jag kommer till ett dårhus! Där. Är du hemma? Fattar du? Jaha. Welcome, welcome. Thank you, thank you. Hur mår du? Ja, jag mår som man ska. Som jag som förtjänar. Du förtjänar. Ja. Alltid som man förtjänar. Ja. Jag måste verkligen kissa. Ja, nu ska du iväg och kissa i hagen. Kingen på gården. Älskling, jag saknar att han har så mycket av dus. Snart på det. Har de andra hästarna fattat att det är någon som har kommit? Nej, de får inte rid. Ska man vara snygg också? Lukas! Kom! Lite katten, alltså. Nej, men... Kom! Off i här! Kan du gnägga eller något? Kom! Men vänta. Oj.
Man ska bara kolla läget. Allting. Nu, kolla. Jor. Jori! Kom! Det är bara han som kommer. Kolla! En återförening! Något träffades igår. Nej, men, kom tillbaks Jor! Men vad fan? Jaha. Jag tror han såg Jor. Varför jagar han fjalar då för? Nej, det var väl inte så snällt. Nej, men började de bråka då? Oj, det är det till där. Jag sa ju att det skulle bli lite action. Nice i sitt beteende. Mm. Han är ingen slagskämpe. Han bara liksom markerar liksom. Mm. Oj! Det är de där. Vilken fart han fick. Oh, kolla, han, nu tar ju han Kurt. Ja, han bara, du får inte ha honom. Det är min. Det här är min gubbe. Hur går det, fjallar? Ja, den där var ingen idé att bråka med. Varför skyddar de så? Ja, jag tror att Jor har liksom klättrat upp i flocken, tagit Kurt. Och nu kommer Offe och liksom stävjar det där lite. Ja, jag fattar. Ja, du vill inte hålla på och tjafsa. Du vill bara ha lugn och ro. Du kan tänka dig ett litet tjafs eller två, Jori. Nu ska han hinkbajsa. Men alltså, gullisar som hänger här. Och så du, min älskling. Ja. Ja. Oj, okej. Okay. Hon bara i corner, så här, två, mellan två hästar. Alltså, svala vet du vad jag läser nu. Du är orädd i alla fall. Hur mår du? Känns det bra? Och suck.